Vi fortsätter, vi ska faktorisera. Då har vi a där. Har vi 25 i minus 25 så vet vi att det här är 25. Multiplicerar med i. Men den här är 25. Multiplicerar med 1. Så vet jag att jag har 25 som är gemensam faktor. Så bryter jag ut den så har jag i minus 1. B. Då har jag konjugatregel här. Min a är 2i. Min b är ju 1. Så har jag 2i. Sätter det med 1. Och sen 2i. Addera med 1. Konjugatregeln använd. Och den här har vi inte lärt oss någonting att göra det här. Så kan jag addera. Gör a. Faktorisera det. Det går inte att faktorisera. Heter går ej, inte gör ej. Går ej faktorisera.